Okej då. Jag skriver ut i bilen. Idag blir jag jakt med stående fågelhund. Innan hon säger det här. Jag kommer börja gå igenom ett ganska blött parti. Vi har en bäck som rinner här. Jag kommer gå upp mot äldre skogsven. Ganska fina marker. Vädret är med oss idag. Solen lyser fint över bergstoppen nu. Och det är en starka moln. Annars är det blå himmel. Vi ska se om ser det får nog idag. För då blir det här en riktigt bra dag skulle jag tro. Jag har gått rätt långt nu jag säger det. Endast haft upp en fågel. Vilket är väldigt dåligt. Vi kommer gå tre olika delar idag. Och vi har gått första nu och det är blötmarker. Våtmarker har vi krigat oss upp nu. Nu kommer vi gå in i en helvetets tätskog. Ungskog. Inget roligt att gå. Det blir svårt att få skjutläge. Jag ska försöka hitta några luckor. Så den här ungskogen kommer leda oss upp på toppen av ett berg. Så kommer vi gå bergskanter. Ner mot bilen igen, se om vi får något. Vi kommer även leta åt någon bäck så vi kan koka lite kaffe. Äta lite mat. För det blir en lång dag idag. Ska man orka gå en hel dag? Behöver man lite energi? Hena har vi då. Jag vet inte, någon jävla mosade mjuka äppelkakor. Vi ska se om det smakar bra. Ja, de smakar bra. Som ni ser, har just kommit upp i den här ungskogen. Ser jag, har känt dofter hela tiden nu. Sitter någon fågel här och här ser vi ganska rätt så färska lekor. Har sett dem hela vägen upp här efter. Medan äldre skogen och ungskogen. Jag missade. Det var en ninja morkulla här. Jag har skjutit mot en morkulla som ser det här stället jävligt fint. Inte det hon ska ställa med. Stanna. Stanna, säger jag. Oj, bra. Ja. Inte hon ska ställa, men just efter. Hon springer in där morkullarna. Får. Jag såg den flyga vidare. Tvekar lite att skjuta på först, men. Sina ut! Stanna. Springer hon in. Ställer någonting annat. Jag tänkte, det är morkullan igen. Ställer hon någonting. Fast det flyger. Så flyger det förbi en tjäderhöna här. Så hon ställer två fåglar nu. Väldigt kort tid i den här gamla skogen här. Nu ska hon få springa iväg och leta igen. Thank you.
okej, okay, det blev lyckat. Två skott. Flyr iväg en bit. Men Seira finner den här fina åretuppen. Snyggt, Seira. Duktig tjej. Duktig tjej. Ställde jättefint. Stannade och jag ville det. Nu räcker, Seira. Loss. Som du ser, välvuxen årstupp. Okej, medan jag väntar på min mat här, på kaffe, Seira har lagt sig för att vila. Oj, oj, det har varit en trevlig dag i skogen ändå. Jagat nu i stort sett hela förmiddagen, från 7 till 12 nu. Haft upp väldigt lite fågel som sagt. Nu har vi just ätit, traskar vidare, vi ska gå till bilen nu. Nu går jag över ett ställe där vi redan gått tidigare idag, så på väg tillbaka till bilen. Snabbtur nu på eftermiddagen. Vi ska gå blött. Väldigt lågt. Långt ner från alla berg. Nu jävla får vi, har vi inte uppnått det här då? Ja, då vet jag inte var fåglarna håller hus då. Då har de flyttat. Gå till bilen och lämna av till gasolköket och allt så här. Slippa ta den tunga packningen i onödan. Seiras, jag tror det är hennes första hjälp. Ja, det måste bli hennes första hjälp. Visst, hon ställer tidigare några åretuppar här jag missar. Sen då är hon lite het på åretupparna. Kommer hon hit, tvärställer, tvärstannar upp. Jag bara, oj, henne är det fågel. Blom, flyger upp massa hjälpar, en av de här. Det här kanske var den tredje som lyfte eller någonting. Det var någon mer som flög hit bort.
Fick du av? Oj, vad duktig. Här ser du. Oj, vad duktig. Tjej, stanna då. Stanna. Oj, vad duktig. Loss. Okej, då lite lyckat där. Sera ställer sig skitfint. Står säkert 3 minuter när vi kommer vid backen. Står helt jävla som en spik. Oh, kommer vi närmare då lyfter den här järpen här. Skjuter ett skott, jag missar. Nike. Var det öppet och fint eller? Ja. Det var det. Jag gick ut. Ja. Vänster är det uppe. Ja. Och ser där gatan. Mm. Ja men helvete satan vad fint. Ser där henne och snusar. Fin järpe. Roligt att få fågel för hunden. Synd att det var en järpe till dem. Synd. Ja. Jag kunde gärna få en gammal tupp eller något sånt där. Men... Ja, det kom. Okej. Får se om ni är lika. Lugn, säger det.